Och på den sjunde dagen vilade han. Inte. Det är söndag och jag är tillbaka i garaget. Så nu är det bara att dunka på med mer grejer. Välkommen tillbaka till kanalen. Då har vi färdigställt lite aluminiumpaneler. Jag gjorde en tunnare förut, men nu har jag gjort den varit lite fladdrig. Så nu har jag gjort om man i ett grövre material. Det är en oljetrycksmätare, en lambdamätare och två vipströmbrytare till någonting, jag vet inte vad. Sen här har vi min hembyggda växelspakskåpa. Eftersom jag köpte en begagnad spak av en kille och den hade suttit i en konsol, så fanns det ingen fot till den. I det stora fyrkantiga hålet ska det sitta en sån här gummidamask. Här bak har jag satt ett par, en vipströmbrytare och en tryckströmbrytare. De är till för att aktivera direktkopplingar till lustgassolenoiderna utan att koppla in hela systemet med retardbox och window switch och progressivboxen, utan den här är till för att man med den här knappen, man slår på den, aktiverar så blir ström och sen snabba tryck på den här. För att istället för att ha en sån där purge som alla har som sprutar ut gasen rakt upp i luften, så tänkte jag köra på det fräna amerikanska viset som är så här: don't waste it, let them taste it. Det är ungefär samma sak, att varför skjuta ut i luften när man kan ha det och höra på motorn hur det går. Att det är ett sätt att få fram lustgasen i flytande form till lustgasplattan. Så det har vi roat oss med idag, förutom då att jag har gjort klart allting runt den där lilla plåten. Den ska ju givetvis fästas upp mer. Och jag vet inte om jag ska måla den eller ha den kvar. Den här ska nog måla, den panelen ska målas. Så att det smälter in. Allting i bilen är ju svart. Så att, det visar sig. Det är en senare fråga. Ja, då var söndagen avklarad. Vilodagen som det brukar heta. Men ska man få klart någonting så finns det inga vilodagar. Alla dagar hittills på semestern, utom då jag åkte till Dala-Järna och en dag till, har jag varit här och grejat med bilen. Idag har det bara som sagt lite småplock, eftersom jag sitter lite fast i att brorsonen ska komma och hjälpa till att svetsa bågen. Och att TB som är borta och jobbar just nu ska komma hem och kanske ha lite tid över och börja med elen. Jag lyckas idag hitta en bild på vindrutetorkar och spolarknappen. Det har varit borta och jag har inte hittat på det förrän nu. Så nu vet jag hur det ska kopplas. Och det ska vi fixa sen när elen dras. Så att det var väl allt för idag. Och gilla, dela och kommentera gärna. Good or bad, spelar ingen roll. Hör av er. Och vill ni prenumerera så finns det en liten rödvit bil längst ner i högra hörnet. Trycker man på den så fixas det där. Kostar ingenting, men ni blir ju fluga. Ni blir ju, ni får ju koll på när jag lägger ut någonting eller och liknande. Så att bara hoppa med om ni känner för det. Så, det får räcka för idag. Klart slut och välkomna åter. Vi kör på imorgon igen. Förhoppningsvis kommer skopet imorgon och då kan vi börja och göra klart det. Slipa undan den nylackade plasthuven lite grann och fästa på skopet och plasta fast det. Och lite andra grejer som ska dit. Även några dags jobb med det också. Så att då har jag att göra i alla fall. Så det får räcka. Tack för idag.
Hej.